talang. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med sina vänner idag. Ah, jag har druckit upp min juice. Jag med. Jag också. Ni tre gör intressanta visslande ljud med era juicepaket. Ella kan vissla utan juicepaket. Hur gör du det där egentligen? Oh, först så trutar man med läpparna så här. Sen drar man djupt efter andan. Och sen blåser man ut försiktigt. Försök igen. Truta med munnen, andas in och blås. Oj, det är svårt. Det är svårt. Vissling kräver en massa träning. Du kan ju vissla, Flor. Ja, det kan jag. Men inte så bra som Ella. Hon har en väldigt talang för det. Vad är talang? En talang är något speciellt du kan göra. Ella har talang för att vissla. Och Flopp har talang för att spela kalimba. Har jag någon talang då? Ja då. Alla har en viss talang. Man får bara hitta den. Jag har en. Jag har talang för trumpetblåsning. Kolla! Oj! Det måste jag prova. Jag med! Jag tror inte vi har en snabbig talang överhuvudtaget. Det är svårt om man inte har en snabbe. Jag har en talang också. Jag kan göra så här. Kolla! Pando! Oj. Jag måste pröva. Jag också. Rör mer på benen. Försök komma runt. Fortare. Det måste vara snurrigt. Hur blev du så duktig på att ligga och springsnurra sådär? Jag har väl bara talang. Åh, jag vill också ha en talang. Du har någon talang, Bing. Vadå? Hur ska jag kunna veta vad min talang är? Försök göra nya saker så hittar du den. Åh, jag vet. Titta på det här. Ja, du har talang. För att stå på ett ben. Åh, kolla på min talang. Den talangen har jag också. Jag med. Okej, kolla. Jag har den här talangen också. Ja, jättebra. Okej. Du har talang för bentrumning. Den där kan jag med. Kolla! Jag också! Vi har talang för bentrumning alla tre. Oh, jag vill ha en alldeles egen talang. Ah. Jag vet, det här kanske. Oh, du verkar ha talang för läppblubbling. Alla verkar ha talang för läppblubbling. Ja, men vad är min talang då? Ja, du hittar den. Gör ett nytt försök bara. Jag kan göra så här. Okej. Nu har du talang för hullerkullerbyttning. Hullerkullerbyttning. Kolla på mig. Den talangen har jag med. Jag också. Okej. Jag kan dubbelhullerkullerbytta. Kolla. Akta dig, Bing. Nej, men Pando. Hur gick det? Bing! Förlåt, Bing. Jag kullerbyttade på ditt öra. Stackars dig. Oj, kära någon. Det måste ha gjort ont, Bing. Pando stampade på mig.
Nej, men det var inte med vilje. Jag visste inte att dina öron var där. Ingen fara, Pando. Du gjorde det inte med flit. Känns det bättre nu, Bing? Mm. Får jag se? Vad var det där för ljud? Vad då för ljud? Det är ploppande ljudet. Vad då? Det här? Det där, ja! Plopp, plopp! Jag ska försöka göra så. Mina öron vill inte låta så. Nu vill jag testa. Visa hur du gjorde. Så här. Bing, det är ju fantastiskt. Är det min talang, Flopp? Ja, du har hittat din talang. Det var väl bra det, Bing. Hej! Alla hittade sin talang. Men jag kunde inte hitta min talang. Jag försökte med massor av saker. Sen gjorde Pandro kullerbytta på mitt öra. Och det gjorde ont. Men det gjorde inget. För då hittade jag min talang. Och den är att få öronen att plippa och ploppa. Så här. Det är nog så att alla har någonting speciellt som någon kan göra. Det gäller bara att leta tills man hittar det. Talang. Även Bing hade någonting. Vilken är din talang? Ett kort till Sola. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska göra någonting för Sola idag. Nämen, oj! Vi har fått brev. Här. Det här är till dig, Bing. Till mig? Är det från Sola? Vi får öppna oss efter. Det är från Sola! Det är det, min son. Det står till Bing, kram, Sola. Vilket fint kort! Får jag göra ett till henne? Det är klart. Och du kan ge det till henne när vi går dit och leker sen. Okej. Då så, vad behöver vi? Några kort. Rosa. Rosa är fint. Några kritor. Oj, lite dekorationer. Och glöm inte limmet som ska sätta ihop allt sammans. Kritor. Vad ska du rita för någonting? Mig själv. Och Sola. Och så får Sola hålla i ett trollspö. Hon tycker om att trolla. Sådär. Vilket jättefint trollspö. Sola kommer att älska det. Och med då? Jo, blänkisar. Sola gillar blänkisar. Hon sätter dem jämnt på sina egna teckningar. Bra idé. Här är limmet. På med blänkisar. Topp, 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 topp. Topp, topp, topp. Sådär. Det här kommer hon att gilla. Säkert. Jaha, vi har en teckning och några blänkisar. Någonting mer? Jag vet! Pasta! Sola gillar pasta! Ja, visst. Vet du om hon gillar pastafjärilar eller pastaskruvar bäst? Fjärilar! Sola gillar fjärilar! Tack så mycket! Dopp. Dopp. Mera lim. Ta det lugnt, Bing. Det behövs inte riktigt så mycket lim. Sådär! Akta! Limmet rinner fortfarande. Oj, det blev alldeles kladdigt ju. Du, vi får hålla det plant tills det har torkat lite. Här, försök igen. Men kommer pastan att fastna? Ja, visst. Stopp, stopp! Fastna pasta. Sola kommer att gilla det här. Ska vi ha något mer? Du, tycker Sola om fjädrar? Ja, fjädrar. Finns det någon gul som på en anka? Ja, här är en gul fjäder. Mera lim. Bom, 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 bom.
Fjädrar till mig. Och så fjädrar till Sola. Fjädrar, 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 fjädrar. Vum! Klart. Åh, det är ett jättefint kort. Är det klart nu? Ja, kan vi ta det till Sola nu? Mm, men har limmet torkat det? Ja, det är torrt så det räcker. Då går vi. Men vänta lite, Flopp. Vi glömde att sätta på en ädelsten på Solas trollspö. Du har rätt. Det ska vara en ädelsten på trollspöet. Vi letar rätt på en. Åh, den här! Den här kommer hon verkligen att gilla. Limmet fungerar inte. Åh, vi behöver mera lim. Här. Mera lim. Tack så mycket. Limmet kommer inte ut, Flopp. Vill du att jag ska försöka? Nej, det är klart jag kan själv. Oj då. Åh nej. Nu är det lim precis överallt. Upp. Kära någon, det är lim överallt. Åh, Flopp. Det är alldeles äckligt. Ja, det är inte så äckligt, Bing. Det är bara limmigt. Ja, om man trycker hårt på limflaskan kan det bli så ibland. Det är inte så farligt. Sola kommer inte att gilla det nu. Kortet kanske bara inte är färdigt, Bing. Finns det något mer som Sola tycker om? Som vi kan lägga på allt limmet? Hon tycker om glitter. Ja, vi tar på lite glitter. Okej. Här finns det glitter. Oj, försiktigt nu. Oj. Vad glittrigt. Är det klart? Klart. Ah. Titta, Flopp. Åh, det är jättefint. Sola kommer att älska det. Det är väl bra, Debbie. Vi går och ger det till Sola nu. Absolut. Hej! Sola gjorde ett kort till mig. Så jag gjorde det till henne. Jag satte på pasta och blänkisar och ädelstenar och fjädrar på det. Och Sola gillade allt det där. Och sen gjorde limmet... Och kortet blev kladdigt och jag blev ledsen. Så jag täckte limmet med glitter. Och då blev det ännu finare. Om du tycker att din teckning är kladdig så är den kanske bara inte färdig än. Att göra ett kort, det är någonting för Bing. Och jag älskar det!